Hej hej och välkomna till All of Fabric 3. Nummer 3. Vi ska hitta Netherite idag så att vi kan fixa någon del till den här, vad heter den? Modular. Den heter bara Modular va, egentligen. Alltså det Modular chestplate och så vidare. Ja. Ja, men det var ju lava. Jag har hittat 3 stycken Ancient Debris än så länge. Ja, jag har slagit 3 slag tror jag. Jag har fått lava på alla slagen så det går jättebra för min del. Vad har du för enchant på din spade? Det är Silk Touch och Unbreaking. Hammare. Unbreaking är ju svinbra i och för sig. Ja, men den är nästan trasig. Men jag har 2 oenchantade också här. Ja, du hade ju slängt. Nej, nu brinner jag igen. Nej, vad du brinner. Jag har haft tur. Jag har inte fått någon lava alls. Nu fick jag till debris. Jaha. Jag tog rätt håll alltså. Nej, nu fick jag lava. Alltså, nu skiter jag åt det där hållet. Ja, exakt. Så brukar jag också tänka. Då är det fullt med lava överallt där. Ja. Då är det bara shit on it. Ja, nu går vi åt ett annat håll. Det här är ett ganska snabbt sätt att mina på, måste jag säga. Den är supersnabb, den här. Ja. Oj. Nu ska vi se. Det är ju gruset här. Annars är det ja, det gick väl åt 2... Netherite till varje del, va? Tror jag. Ja, det är ingot, ja, precis. Ja, precis, ingot. Så att det är ju 8 debris då. På en. ja, precis. Per del. Man vill ju ha en hel dräkt. Ja, det vill man ju ha. Och jag skulle jättegärna vilja ha den där borren. Ja. Fast den gick det åt många fler bitar till. Modular bar. Skulle du ha lite på tuttis förresten? Jag var och smälte en hel stacke. Stacke? Ja. Kan vi... Det går jättedåligt för mig. Det är bara lava. Det piggar inte igången också. It's only lava for me. Mr. Lava. Ja, det är en klassiker. Nu byter jag håll igen. jag kommer ingenstans. Nej. Så här, infinite lava sjöar. Det är inte bara så att det är ett lavablock som är jobbigt. Nej. Ja, jag har kommit till lava en gång nu. Nej! En gång? Du har ju gått jättelångt. Ja, jag vet. Jag hade så jävla tur. Vad är det här? Fan också. Jag trodde jag hittade något som jag ville ha. Men det var det inte. Nej, det var någonting du inte ville ha. Vad var det? Det var... Den gick sönder. Nej, där. Svallerit. Svallerit? Svallera? Ja, precis. Doppa softis i choklad. Sån var det. Jag vet inte. Varför är det lava överallt? Jag vet inte. Jag kommer inte hitta något. Jo, det kommer det. Jättedumt. Det måste finnas något matematiskt för det här också. Precis som det med diamanten. De sätter i swampsen. Ja! Det har jag sett. Jag spelade in det förut idag. Ja, okej. Okay, jag har också gjort en sån. Det var asfränt. Ja, vi hade ingen aning om att det var så rätt att hitta diamant. Nej, hade jag vetat det där för länge sedan så hade jag ju använt det för länge sedan. Det hade vi gjort, ja. Det kan vi göra nu också i den här. Det var faktiskt det jag tänkte på. Det borde gå att köra med det här också. Det är ju samma version. Ja, precis. Nu är det jag som får en lava här. Ja, jag har hittat 0 än så länge. Men jag hittar jättemycket lava, så det är ju alltid något. Vi kan ju använda lava till att göra el. Det kan man göra. Men det är förbaskat tråkigt att hämta. Ja. Men fan vad... Där hittade jag en sån där blightstone. Det är ingenting att ha. Men jag tänkte, borde vi inte typ göra sängar istället? Kan vi inte göra en fårfarm och bara... Jag tror att det här är mycket snabbare faktiskt. Ja, kanske. Men det blir jävla stora hål med sängarna. Ja, det gör det ju. Förvisso. Men det börjar ju brinna överallt och det är lava och... Aj, fan, hans moster. Ja, och det också. Fan, ja. Hans moster är det. Nu tar jag med mig kvartsen här faktiskt. Ja. Är det något vi ska ha samla på? Ja, det behöver vi till ME-systemet. Ja, men då tar jag också med mig. Men vad var det? Vad skulle du bara mina ut en stor hörl? Blightstone block. Nej, är för fult. Ja, det var fult. Det var det ändå. Ja. Därför jag tänkte om vi hittar så vi kan göra en armordel var i alla fall. Ja, det hade varit kul så vi har någonting att börja med.
Vi tittar på modular hjälm är också två. Alla har två, ja. Ja, precis. Och så är det stål chestplate. Ja, det är ju inte så så svårt att göra. Det tar ju en stund. Enriched Nycolite ingot. Så vi måste ha Nycolite ingot och Enriched Nycolite dust. Och det är diamant och Nycolite för att få Enriched. Det löser sig. Kanske vi skulle testa det där diamantknepet här. Ja, faktiskt. Se ifall vi kan få en drös diamanter väldigt snabbt. För det här minar man ju lite fortare och så vidare. Vi borde ju ha någon swamp ganska tillgänglig, tycker jag, via kartan. Ja, ja, exakt. Det kan vi nog hitta med den ganska så lätt. Jag har hittat tre stycken tydligen. Ja, nice. Det såg jag inte. Nej. Ja, ah, det har ju vein-minat dem såklart. Ja, ah, du gör så. Då har jag ju inte sett att de har varit där. Vein-minat du? Ja, du gör så de blir tre. Aha. Ja! Yeah. Jag tänkte man bara drar ut ett stort rum här. Så då behöver man inte gå så långt bort. Nej. Hur många hade du? Jag har ju fyra, så jag har ju du till har en. Du har fyra? Ja. Här hittar jag en till. Oh. Nu har jag sex stycken. Jäklar. Om jag minar ut den här klumpen så borde jag hitta åtminstone en till. Kan man ju tycka. Pyser det? Det pös hos dig trodde jag, men det gjorde det inte. Jaha. Var det du sån... är ju inte hos mig. Nej. Nej, gud. Nej. Oh. De här singel lava pluttarna, de har jag inte mycket, jättemycket emot. Det är de här sjöarna som är bedrövliga. Ja. Jobbigt. De tar ju aldrig slut. Du vet så ofta att det är så jobbigt med lava sjöarna. Men det är trevligt. Här, hitta mer. Hitta en. Nu har jag nio. Ja, jag har fem, för det var tydligen två där. Då kan jag få till en sån. Du kan göra en modeler. Just det, åtta modeler. Skulle vi ha, inte fyra. Fan, please. Men jag har en här då. Du kan få en av mig. Du hade nio, sa du. Ja, så det ligger den här. Så nu... Ja, då behöver jag två till då. Men det borde, ja. Jag, det borde gå att lösa här lite snabbt. Helt... Jag kör slut på min också här. Ja, jag har en hel till här. För jag har provat mina i nedder med vad heter den sån där liten turtle? En recruiter, ja. Men det går åt så galet mycket kol för att göra ett så pass stort hål så att du ska hitta någonting. Då den ändå man och fick en pärla. Nice. Ja, nice. Så att det känns inte riktigt värt det. Nej, inte riktigt. Precis, jag kan ju ta de här. Ta lite grus, se om det ligger där bakom. Det kan du göra. Där var den! Ja, bra. Då har du dina, va? Fattas en. Mäh! Jävla sopskit. Ja, så det var ju lite tråkigt kan man säga. Alltså, men jag fortsätter här. Det ligger så mycket netherite överallt här. Så in i helskott då. Netherite hade du fått lägga överallt. Nej, hade det jättegärna fått göra. Jag tittar till i inventoriet då ifall jag har minat upp något utan att ha sett det. Men nu är den här pickaxen, eller den här axeln, yxan, vad heter den? Hammaren också. Hammare, ja. Mm. Alldeles strax här. Fasen, jag trodde det var där i golvet, men det var det inte. Jag blev lurad. Så att du var snygg, men du var ful. Jag har blivit lurad. Jag blev ingen. Ta massa bilder på det. Jag springer och tar lite... Ser ful nu springer ut. Med min utomjordingshjälm. Ja, exakt. Space helmet. Fan, att det skulle fattas än. Svalerite. Har vi ingen... Vart kom vi ifrån? Jag vet inte. Här! Titta vad jag fick för någonting här. Svalerite och yellow garnet. Ah, ja. Du sprang där, ja. Ja, precis. Jag sprang iväg. Och sen trycker vi på nibas. Du är bara så jävla... Men nu är jag jätteborta. Nu vet jag inte vart du tog vägen. Jag såg trapp... Nej. Vad dum jag är. Nu gjorde jag nog bort mig lite här, tror jag. Gick du till den gamla basen? Nej, utan jag... Nu ska vi se. Det fanns lite netherite scrap hemma för övrigt. Ah, nice! Och det är massa enderman här nu. Ja, precis. Jag gjorde bort mig totalt. Ja, men du hittar hem. Ja, jag hittar hem. Men
Man, det är 3000 block. Nej, men man ska köra Ancient Debris i en grinder. Okej. Okay. Jag har snabbsmält allt. Det är bara brrrt färdigt. Ah, du tänkte så. Åh, oh, gud. Så det var kul och så. Men det fanns lite hemma så det, jag har så jag kan göra en. Du får eller... hjälpa mig att hitta. Jo, men det här kanske är en gång jag hittar hemma i. Ja, det är ju på samma rad som Waystonen. Om du ser den. H borde vara den, ja. Är det verkligen det? Kan jag... Nej. Nej, vi lägger in den där. Nej, gjorde vi inte alls det, för det var fullt det hopp. Krångliga gånger. Där! Du är helt fast i den där. Jag kommer ut nu. Hittar du? Ja. Det är det jobbiga med dem där. Nya basen! Åh, jävlar vad du hittar sånt där, ja. Ja. Okej, okay, så jag ska grinda min debris då. Yes. Man kunde få ännu mer i någon annan maskin som vi inte har. Så, 16 stycken. Nice. Ska bara slänga ut lite grejer här. Då ska vi se. Då ska vi ha guld också. Guld och sen den där... Nej, det craftar man ju. Så gör man. Du craftar det, precis. Någonting. Så där, ja. Gud, vad snyggt. Så. Och sen var det inte mer än så. Vi ska se. Vad vill man ha? Fyra. Jag känner att jag vill ha hjälmen först. Fyra. Ja, precis. Men vi måste ha massa andra grejer här. Stål. Hade vi någon stål kvar här i Lödda? Det hade vi inte där. Stil. Ja, det är vanlig stål där. Ja. Hade vi inte där heller. Nej. Jag tror att vi gjorde väl... sån, vad heter det? Vi gjorde pipes av allt stål vi hade. Men klå! Så vi har ingen stål, men vi kan göra stål. Vad var det nu? Det var krossad kol och järn, va? Ja, sån annan järn. Ja, just det. Smält järn. Ja, precis. Varför drar inte det här ut? Det är för att det inte får plats i systemet, just det. Da! Så var det. Har vi kolkross här i? Det har vi. Noise. Noise boys. Så lägger vi in det. Det är... Då ska man göra en... Ska vi göra typ en hjälm? För den har man väl solpanelen på då? Ja, precis. Det är lite hjälm så och tänker. Sen skor kanske. Så man slipper krossa knölsvanar. Knölsvanar vill man inte krossa. Det fanns ju faktiskt featherfalling. Ja, precis. Vi måste ha en solid infuser måste vi ha. Så vi kan smälta ihop Nicolite med enriched Nicolite dust. Ja, och det är inte från den modden. Men vi har ju haft någon infuser. Jo, det är från den modden. Det är det. Ja, det är det. Har vi haft en infuser? Ja, men det känner jag igen, ja, i alla fall. Visst fan har vi haft en infuser? Ligger den i en kista? Den kan ligga i en kista här. Electrolyzer, assembling, extractor. Kanske inte hade. Men... vi jo, men jag är fan helt säker på att vi har infusen. Kan säkert göra en. Den ja. Är inte alls svår. Överhuvudtaget. Visst fan har vi infusat, hör du? Har vi det? Jag blir galen. Ja, jag gjorde någon dyr maskin här för ett tag sedan. Och sen när jag var färdig så såg jag att vi redan hade den. Så det var kul. Featherfalling är ju en av de viktigaste grejerna. Och sen solpanelen på huvudet så man kan ladda sin jetpack till den. Ja, precis. Skulle vi ha... Så den är snabb. Snabbladdning. Skulle ha Nicolit, koppar. Koppar. Var så har vi koppar? Där har vi koppar. Ska vi ha mer järnplattor? Ska vi snabba upp? Ja, den är uppsnabbad kanske. Den där uppe? Blastfurnasen, ja. Vi kan inte snabba upp den. För att strömmen Nej. Räcker inte ens till som den är original. Precis. Tinplates och Nicolite. Åh, fy fan! Ja, du ska göra batterier. Ja, jag tänkte det. Ja, gör ett par stycken då, för vi behöver säkert fler sådana. Var det tinplate eller? Tinplate och nikolit. Mm, vi hade 12 stycken tinplates hade vi. Ja, då så. Så ta 5 där då. Ja. Fast i och för sig, det var 5. 5 till varje batteri var det, ja. Just det. Ja, men till maskinen är det bara ett batteri. Okej. Ja, men jag plattade ut lite med tin. Ja. Hittar kompressor.
Professor. Professor. Den gjorde jag. Professor Kalkyl. Vi ska ha en guldplatta här också, min son. Har vi ingen färdig? Nej. Nej. Vad trärligt. Ja, det var trärligt. Den där Core of Modularity tror jag är lite dryg. Enriched. Det tror jag med. Och nej, det är de här cirkelserna, de är ju asdryga. Är de då? Det är ju flera steg som det är. Nu har jag en sån. Oh, nice, nice, nice. Den här går på LF. Då är det sån. Precis. Då norpar jag den här solpanelen här. Ja! Grymt! Den behöver ju inte alls mycket den här. NK får plats i den. Jaha. Så ja. Den tog upp direkt. Men hur... Modu... Nej. Modu... Så. Vad heter den där då? Enriched Nikolit. Hur gör man... Ah, vi ska infusa järn med Nikolitdust. Då kan vi ju testa det. Vi ser Nikolit. Järn? Ja. Ja, just det, så. För att göra Nikolite ingot, ja. Precis. Ja, det här var ju lite långsamt kanske, men det finns upgrades till de här. Jag kommer upgrades. Inte ihåg vad de heter. Jag har skickat en bild, tror jag, till dig på Discord på upgradesen som jag har i hugggrejen. Men vi söker bara på där, upgrade. Vi har MK2-maskin upgrade. Det måste vara dem, va? Du uppgraderar ju själva maskinen. Men du kan lägga upgrades i till höger där inne, i den. Om vi tar speed då, där har vi. Speed enhancer och speed... Ja, speed modulator till dräkten, ja. Då måste vi ha speed enhancer. Increases processing speed and power consumption. Och diamantdust måste vi ha. Det måste vi ha, ja. Vi har 8 diamanter, det var ju inte så mycket. Nej. Men om vi... Men jo, vi hade ju 16 i den där. Jag tar och ledpickaxar den. Ska jag en ny ledpickax och bara sätta ihop. Ja, just det, med din fortune där, ja. Ja, exakt. Stick. Så orkar jag inte vänta mer. Sätter vi in den istället. Kom igen. New Horizons. New Horizons. Ja, vi hade fått 18 diamanter i den här lödda. New Horizons. Yeah, yeah, yeah. Här sätter jag ut dem här lite fint här. Jag vet inte vart vi har våran anvil. Har vi tagit med den? Ja, det står den här i alla fall. Ja, där stod den. Den gömde sig där bakom, ja. Den lilla jäveln. Fortune 3, så. Då går jag ner och till våran lilla... Kom tillbaka! Stilmaskin, jag är tillbaka nu. Åh, oh, titta här. Åh, skönt! Se hur många det blir. Åh, jäklar! Det där var bättre än att grinda dem. Damn! För då fick man det dubbla. Det där vart ju mer än det dubbla. Smuttebull alltså. Då ska vi se. Kan jag göra någonting? Ja, jag undrar vad jag höll på med. Vi ska göra speed enhancer kanske. Ska vi göra en sån? Ja, varför inte? Då behöver jag järn. Järnplate. Ja. Och tinplate. Och nej, vad många sådana där som behövdes. Jo. Ja. Vi skulle behöva vara... Den här maskinen skulle behöva vara snabbare, ja. Vi behöver en fluid infuser. Lägg in vatten. Lapis och vatten. Som blir coolant. Okej. Okay. För att göra upgradesen då. Den här speed enhancern. Aha. Så vi måste ge en fluid infuser. Okej. Okay. Undrar är det något om... som du kan tillhandahålla lite fort eller tank, brons. Jag undrar om det är enklare att göra fler såna här maskiner bara. Ja, det är det ju såklart. Det känns nästan som för att, liksom, vi ska göra två grejer. Vi ska göra enriched Nikolite dust och vi ska göra Nikolite ingot. Så om man har två maskiner så kör man en i varje liksom. Ja. För att det här går ju inte jättefort. Men strömmen räcker ju gott i varje fall, för då kan vi ju sno den ifrån hugggrejen, för den är ju... Det är så mycket trä behöver vi inte ha, vi har massor med trä. Vi har 1000 logs. Nu har jag stålhjälmen i alla fall. Ja, så långt det också kommit. Men kan ta fyra till. Sen var den här circuiten, och den gick då åt lead plates och massa enriched Nikolite ingot. Ja, precis. Ja, det var den där, ja. Mm. Nej. Nej.
Man kan hetta upp den här solar generatorn, eller? Den går upp nu med graderna. Not precis. Det går att sätta en fläkt där nere också. Ja. Jag vet inte vad det gör för skillnad faktiskt. Det stod cooler, men det kanske när den blir för het kanske den slutar göra. Det kan det vara. För att jag hittade en fläkt som passade där. Jag tror den hette fan bara. Ja, för den här har gått upp till hälften nu. 500 av 1000. Full potential står det nu. Alltså står det? Men när den går upp till 1000 då kanske den blir överhettad och inte kan göra någonting kanske. Ja, det är möjligt. Det är faktiskt mycket möjligt. Tar vi lite guld här så gör vi flera stycken här på en gång, tänker jag. Det vi behöver är 2 stycken MK4 circuit. Ja, det var circuitsarna där jag tänkte börja på med. Ja, precis. Orkar du göra 2 stycken? Jag tänkte göra flera stycken direkt bara. Ja, det är typ bra. 20. Då fixar jag massa batterier. Ja, är det massa batterier? Det är ju 2 till varje, de här. 2 till varje del. Så, men jag gör en stor del också. För det är bara tin och Nikolaj Dust. Ja. Ja, why not? Hade vi ja, något eller hur? Why not? Ja, du är lite koppar kvar med sann. Nu börjar strömmen ta slut. Är det natt? Ja, det är det. Oj. Jag kan sova en gång. Jag vill inte ha monster. Nej, jag vet inte om de kan spåna här. När vi har den här braiga torchen. Nej, just det. Fantomerna kan inte göra det kanske, nej. Nej, jag vet faktiskt inte hur de räknas. Nej. Kan det bli klart? Så, vi säger att det räcker. ja, du komplicerar det. Ja, fan, jag behöver några till. Jag ska göra så jag får 20 MK1-er. ja, just det. Då kan du ju 20 MK2, MK3, MK4. Ja, precis. När det väl krävs. Du springer fram och tillbaka. Varför springer du fram och tillbaka för? För det låter så mycket där borta. Okay. Så jag går därifrån istället. En ren grej du gjorde, tänkte jag. ja. Det är som en hund som går runt innan den lägger sig. Ja, precis. Silverplattor ska vi ha. Det är väl första gången, va? Det känns så där, ja. Kastar vi in. Vad har du? Du har tin där, ja. Åh, gud vad långsamt det går! Vad långsamt det går! Och göra nästa steg här nu med de här vi ska se. För att göra MK2 så behöver man 4 Nikolajt ingått till varje. Ja. Och vi är uppe i 15 nu så att det går lite långsamt här. Alltså det här, jag tror det är en liten bugg här. Okej. Okay. När jag skapar batterierna så lägger jag ihop dem. Men då försvinner de. De stackas inte. Oh. Nej, nu råkar jag dubbelklicka. Jo, där, vänta. Kanske kan få ut. Där. För jag ser ingen siffra på dem. Aha. Så, nu tror jag. Nu fick jag ut alla. Det är ingen siffra på dem, men de låg i. De stackade i alla fall. Jaha! Men det såg ut som en. Ta en, två. Där har du till hjälm och skor. Precis, det såg ut ja, som just en. Det! Vad dumt! Det vart likadant i mitt inventory. Ja, det tror det funkar. Ja, det var weird. Lägga det i teknologilådan här, hör vi här. Så. Nu har jag också 4 stycken på mig. Nu har jag 4 MK2-er här. Det som saknas nu är den här Core of Modularity. Jag kan göra några sådana kanske. Nej, det måste vara MK4-circuit i det också. Och tungstenplate. Tungsten har vi 32. Hade vi det? Då gör vi 8 tungstenplate. Nej, nu måste jag ha elektrum. Det låter jobbigt. Det är vi. Vad skönt. ja, för det är en infusing-grej. Ja, precis. Vi lägger in 2 där. 8. Just det, du ska också ha tungsten. De här circusarna, de var sega. Ja. Vilken är jag på nu? Nu är jag på... Är jag på sista nu? Nej, fasen också. Jag trodde det. Ett steg kvar. Då ska vi ha lead plates och enriched nikolite ingots. Och det har vi 0 av. Ja, för det här går så jävla långsamt. Hur gjorde man dem då? Det var nikolite och enriched dust. Och då måste vi ha mer enriched dust. Och det är diamant. Vi måste pulverisera lite diamanter. Pulverisera det, ja. Men det, vi hade ju 43 diamant. Så. Ja. Diamond. Ja, ta en typ 16. Jag kan inte pulverisera din chestplate också. Det borde bli diamant, då. Testa! Det låg en diamant chestplate där, ska jag säga. Grinder.
Nej då! Måste den vara helt lagad, tro? Ja, tror det. Jag vet inte om det funkar, men kanske. Man kan lägga den i en industrial blast för den så får 8 diamanter. Ah! Prova det. Ja, gör det. Men har vi en sån? Ja, det har vi ju. För fasen, vad dum jag. Där uppe. Se om du... Nej, det måste nog vara hel. Ja, men laga den med en diamant. Ja, visst. Så, för det borde ju räcka. Är den lagad? Ja, det tycker jag. Då borde vi få 8 diamanter av den. Ja. Där ska vi se. 0%. Men den är enchantad också. Men om vi gör en grinder då? Ja. Ja, precis. Vad heter den? Grindstone? Grindstone, ja, exakt. Gud vad grejer jag har i inventory. Det är helt sykt. Stone. För jag skulle behöva ha dusten precis nu. Ja. Men om jag snor några diamanter, eller har du dem på dig? Mm, det har jag. Ta alla hop. Allihop. Kör du sten där inne? Ja, jag ska ha sten. Sån där. Sten. Jaha. Nej, det där var en ugn. Pinneplanka sten, eller? Pinneplanka sten. Och... Så. Och sen med det här. Det var allt var i samma maskin här. Det var lite tråkigt. Eftersom den är så långsam. Ja. Hoppas det funkar nu. Det hade varit awesome faktiskt. Awesome possum. Awesome sauce. Awesome sauce! Kom igen nu då. Jag vet inte varför det inte skulle funka om du stod det i receptet. Det funkar inte. Mäh! Måste det vara varmare? Det kanske måste vara. Men det, vänta, det står ju att det ska vara en sand där i. Ja! 1000 i heat står det, och det har vi ju. Ja, men lägg i en sand då. Då lägger vi i en sand. Så då grindar man sönder. Vi har ingen sand. Oj. Men jag fixar. Borde finnas bara här. Och ingen sand någonstans här. Där hittade jag en sand. Ja. Och... Pup. Det funkar! Oh yes! Hoppas vi får 8 då. Ja. Och kom igen, kom igen, kom igen! Ja! Det var 8! Sweet! Så vi använde en och fick 8. Ja, vi lagade med en. Så då tjänar vi ju... Då tjänar vi ju... Kan man göra det med hästarmor? Nej. Det går ju att göra netherite hästarmor. Jaha, ja. Om du också vill ha en OP höst. Som aldrig dör. Nej, precis. Lägga in dem där igen så jag vill lite mer stål. Jag tror det här får stå och götta sig lite faktiskt. För jag tror inte vi kommer så mycket längre. För det tar så lång tid här. Så vi måste vänta lite innan vi kan göra något mer. Precis. Nu fattas det jättemycket. Det enda som fattas det är de där enriched nycolite ingot. Eller vad det var från dig. Ja, för jag ska göra sista steget på de här circuitsarna. Ja, exakt. Och jag behöver enriched till core of modularity. Så vi borde göra en till sån där och kasta upp. Med den andra solpanelen som står där inne i trähögen. Absolut. Men det får vi göra imorgon. För att det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp. Och så kan ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras imorgon. Hej då! Hej då!